Hela veckan har vi haft besök av flera betydelsefulla personer från Rinkeby för att fira att den underbara stadsdelen fyller 50 år. Nu är vi framme vid sista dagen och vi har med oss Stadbygrens Felicia Di Francesco och Gunilla Lundgren. Hej och välkomna och vad roligt att ni är här. Tack. Felicia, varför jag sa Stadbygrän också, det var för att jag kommer från Askeby. Vi brukade kalla Stadbygrän och Askeby och Fornbovägen. Eller Stenbygrän och Fornbovägen. Vi brukade kalla oss Askeby och vi brukade säga att vi var den bästa gården av alla de här gårdarna. Det var lite så man såg. Det var lite så man såg sig själv. Bravo! Vi var de bästa. Yes. Bravo. Som sagt, Felicia, du är nominerad till Rinkebypriset i år. Grattis. Det var bra det, tack så mycket. Hur känns det? Helt ärligt så känns det bra att vara nominerad. Mm. Det är en ära att vara nominerad och jag ser inte vinsten som någonting jättestort, utan bara att vara nominerad känns som en ära. Jättebra. Det är grym som är nominerad. Det är grym som är nominerad. Ni har skrivit hela 4 böcker om Rinkeby tillsammans. Berätta, hur började ert samarbete? Ja, det började med när Felicia, jag måste visa. Kan man hålla så här? Ja. Jag tror det. Felicia, hon gick i femman. Mm. Och då på Askebyskolan. Och då frågade jag romska barn där. Mm. Vill ni vara med i en skrivarklubb? Mm. Och alla ville vara med. Mm. Och då började vi. Den heter Leglatenge Pen Club. Mm. Och vi håller på än. Det är 7:e året nu. Men va? Vi måste börja säga med att det första jag sa till Gunilla var att jag ville skriva om Pippi. Är det sant? Ja. Vänta, jag tror jag har hört den här historien. Var det inte du, Gunilla, som ringde mig när vi pratade om att Rinkeby skulle fira 50 år? Jo, det är säkert. Jag ringer till alla. Ja, och sen vi skulle skriva. Ja, jag tror det. Så då skrev vi, håll upp den, Felicia. Ja. Vi gjorde en radioföljetong, Pippi Rinkeby. Och så skrev vi vår första bok, Askungen i Rinkeby. Mm. Kan man hålla upp den? Ja, ja. Visa. Det här är Askungen i Rinkeby. Och det här är ju egentligen Felicia. Aha. Så Felicia är huvudpersonen. Det ska vara jag. Vad smart. Jag hoppas vi kan lägga de här bilderna på sidan sen på Järvaveckans hemsida. Eller på, bara för att folk ska få bättre bilder. Här har vi de här 4. Vi har gjort 4 böcker. Och jättemånga. Vi har öppnat ett helt bibliotek. Wow. Som heter Barnens romska bibliotek i Rumänien. Ja. För att hjälpa de barnen. Vad grymt. Så att det vi tjänar på böckerna skänker vi bort. Ja. Vad fint. Ja, så vi har gjort många och vi har brevväxlat. Ja, en hel del. Mm. Det har varit en resa. Japan. Men hur fick du fantasin till att börja skriva böcker till dig? Alltså, hur fick du fantasin? Det är som att skriva musik och skriva böcker. Alltså, helt ärligt så har jag inte varit ett stort fan av böcker. Mm. Om jag ska börja där. Mm. Jag tyckte verkligen inte om att läsa. Jag tyckte det var svårt. Jag förstod aldrig vad jag läste i böcker. Mm. Så det var jobbigt för mig att läsa och du vet när man går i skolan och så fick man ju alltid säga men ni ska läsa 3 kapitel i den här veckan och så. Och jag hängde ju aldrig med, så böcker var ju inte min starka punkt om man säger så. Mm. Men sen så började vi i den här romska skrivklubben med Gunilla. Vilket förändrade faktiskt min syn på böcker och men det blev som ett intresse. Det blir ju mer intressant när man tar så här små delar från ens egna liv och så här, där man känner igen sig själv. Vilket gör en bok mer intressant att läsa. Så men det är typ det. Nej, men vad coolt. Det är jättekul. Det är konstnärligt. Ja. Konstnärligt. Och Felicia, vad har varit det bästa med att växa upp i Rinkeby? Det bästa är ju att det är ju som ett helt land i en liten by. Så det är väldigt så här mångkulturellt. Man hade många vänner, man växte upp tillsammans. Alla hade så här någon typ av koppling till så här bakgrund och så vidare. Hängde vid gårdarna, vi hade kul, lekte och i parken och såna grejer. Så det är nog det roligaste. Varför jag ler och blir så jävla glad, det är för att många gånger nu vi har varit här under den här veckan så har vi fått höra en massa dåliga grejer om Rinkeby och vi har fått höra jättebra grejer också. Men när du säger såna här bra grejer, att det är som ett eget land. Mm. Ja, det är det jag har pratat om flera gånger om när jag har blivit intervjuad och sånt där, att Rinkeby det är som ett eget land. Ja, så precis, men det är inte många som förstår det. Nej, det är inte många som ser det heller. Och hur har Rinkeby format dig? Ja. Den jag är idag. I och med att man har gått igenom väldigt mycket. Jag har varit med i skrivarklubben. Mm. Allting har ju... Man har ju utvecklats som människa, helt ärligt. Så det har format mig till den jag är idag. Jag studerar, skriver böcker med Gunilla. Mm. Gunilla, vad ser ni ert samarbete om?
Om 10-5 år, om du får tänka jag så. Jag tror vi kommer fortsätta. Jag tror de kommer bli egna författare. Mm. De behöver inte ha mig sen. Mm. Utan det är meningen att jag ska avvecklas. Mm. men för mig är det så... Alltså Rinkeby är så himla viktigt för mig. För att jag brukar säga... Felicia är ju rom. Mm. Och jag... På sanning är det så att Rinkeby och romerna gjorde mig till författare. Mm. Jag hade inte skrivit några böcker innan jag kom till Rinkeby. Och jag kom till Rinkeby när det byggdes. Wow. 1971. Ja. Så du är mer Rinkeby än jag? Ja, det är jag verkligen. Och jag har ju, alltså jag har skrivit mer än 30 böcker ihop med Rinkebybor. Wow. Och alla är flerspråkiga. Ja. Och ja, det är viktigt tycker jag att få vara med och skapa. Att inte andra skriver om dig. Ja, exakt. Utan du är med och skriver själv. Ja. Och alltså, jag tycker Rinkeby har en sån stor... Genom alla de här åren, Rinkeby har klarat av världen, den föränderliga världen. Alltså, det är sjukt när du berättar på lite. Jag har sett Narnia, har ni sett den filmen? Ja. Ibland det känns, nu när du pratar, det är som att Rinkeby har klarat av. Jag blir varm i hjärtat när du pratar. Men fortsätt. Ja, men det är ju så. Mm. Alltså världen... Med alla flyktingar, all klimatförstörelse. Mm. Vi måste alla vara beredda på det här. Ja. Och Rinkeby har visat att det går. Mm. Faktiskt. Jättebra. Här sitter levande beviset. Eller hur? Här sitter hon. Gunilla, du har skildrat Rinkeby på alla möjliga sätt. Bland annat med boken Rinkeby 50 år. Vad har du lärt dig om Rinkeby, om du får fortsätta lite på det? Ja, jag har lärt mig att livet är föränderligt. Mm. Och jag har lärt mig att vi har bara den här världen. Mm. Vi måste leva i den. Vi måste samarbeta i den. Och i den här, för det här är vår senaste bok. Där Felicia också är med. Mm. Och den innehåller, det är sant, 200 Rinkebybor. Från 6 år till 84 år. Mm. Är med och på 20 språk. Och det är Rinkebys 50-åriga historia. Är det här inte den här som är i centrum? Den här det är fontänen. Det är fontänen. Mm. Det är det, eller hur? Ja, det är fontänen. Jo, wow. Ja. Och, wow. och då tycker jag att den boken spänner de här 50 åren och visar allt ifrån alla har kommit till Rinkeby som nybyggare. Ja. De första kommer från Norrland och Finland. Mm. Och det fanns grekiska klasser, finska klasser, det finns inte nu. Mm. Nu är det andra språk. Ja. Rinkeby är ett exempel på hur vi ska klara oss i framtiden. Jättebra. Och Felicia, om jag får fråga dig så här, vad skulle du vilja hälsa till, vad vill ni hälsa Rinkeby om du fick prata till Rinkeby, personen Rinkeby på födelsedagen? Först och främst så vill jag börja med att säga stort grattis. Mm. Och fortsätta på den utvecklingen. Och att alla ungdomar ska tänka positivt och inte negativt. Och se framåt i livet. Det var nästan en rad som du sa från en annan kille i Tensta. Att tänka alltså positivt och inte negativt. Yes. Vad skulle du vilja säga, Gunilla? Jag vill säga ett tack till alla som jobbar. Jag känner så många starka krafter. Mm. Och jag tänker att vi alla ska jobba för att alla barn ska känna sig trygga. Att de ska skaffa sig en utbildning så att de väljer sitt egen framtid. Jättefint. Och en till fråga. Vad ser du, Felicia, du ska också få svara på samma fråga. Vad ser du Rinkeby om 50 år? När vi har kommit så här långt som idag, hur ser du? Du får prata hur länge du vill, du får bara köra. Wow, det är en sån bred fråga för att det är så mycket som har utvecklats här. Mm. Alltså, när jag växte upp här så minns jag till exempel, om vi kollar så här utseende, alltså hur Rinkeby såg ut. Fanns Rinkeby-stråket? Nej, det fanns det inte. Mm. Alltså, det fanns ingenting. Mm. Det var så här, vi hade bara varandra. Mm. Och man umgicks bara med varandra. Mm. Så det är så mycket som har utvecklats. Det är så här nu när jag går på hela den här Rinkebystråket. Mm. Det är så här, wow, vad fint det har blivit. Eller hur? De har gjort det jättefint. Ja, gjort det jättefint. Verkligen. Mm. Så jag kan liksom inte tänka mig hur det kommer vara om 50 år. Tror du vi kommer få tillbaka banker, system, apotek? Tror du allt det där kommer tillbaka? För man tog ju bort det 2002. Mm. Många av de här institutionerna tog man bort. Mm. Tror du vi kommer ha någon... Hur ska vi säga? Inte diskotek, men vi hade Rinkebykrogen förut. Förstår du vad jag menar? Precis. Tror du vi kommer ha något sånt där? Jag vet faktiskt inte. Tror du det kommer finnas bostadsrätter? Mer bostadsrätter? Ja, det tror jag förmodligen. Okej. Okay. Men... Vad tror du mer? Vad kan man mer drömma om att det skulle komma till Rinkeby? Någon galleria som Mall of Scandinavia, tror du det skulle kunna komma? Jag vet faktiskt inte. Oh my god, det är så många frågor. Men nej, det är bara att fortsätta på den här utvecklingen. Ja. Helt enkelt. Och jag tror det kommer bli väldigt, väldigt fint framåt.
Skulle du vilja ha en sån här bok utställning här, eller har ni det? Alltså förutom biblioteket, skulle ni vilja ha en så här att du lär andra ungdomar att skriva tillsammans om ni öppnar något sånt där företag? Skulle du kunna se dig hålla på med något sånt där? Självklart, det är väldigt motiverande för ungdomar på samma sätt så som jag tyckte det var väldigt motiverande i och med att jag hade svårt med skolan. Mm. Inte svårt med skolan, men jag tyckte inte om att läsa helt enkelt. Så det motiverar någon faktiskt. Mm. Det motiverar en till att se framåt i livet. Man får lite mer eget ansvar. Oh, nu ska jag göra det här och nu har jag... Just det, vad ska jag skriva här? Jag måste liksom inspiration, idéer och så vidare. Det är klart man vill dela med sig av det. Mm. Men på tal om det här med Rinkeby, hur det kommer att se ut om 50 år. Någonting som man inte kommer få tillbaka, jag tror det är den här... Att det finns gemenskap, men det är inte samma... Alltså det är så här teknologi och allt det har ju tagit över. Ja. Så det där, det känns som att det är någonting som inte kommer riktigt så här finnas kvar. Det kanske blir lite svårare och sen kommer det in nya folk hela tiden också. Precis. Ska men du inte fråga mig senare? Jag ska fråga dig. Yes. Jag tror jättemycket på Rinkeby. Ja. Och jag tycker inte det behövs så här walls och sånt där som du pratar om. Ja. Jag tycker man ska börja odla mycket mera. Mm. Man kan göra, gårdarna är redan fina. Ja. Jag tycker Rinkebygårdarna är fina, men man ska ha mera grönt, mera träd. Mm. Alltså, Rinke ska också bli ett exempel på en framtid som är hållbar. Mm. Och alltså, på taken kan det finnas odlingar, på gårdarna mycket mera. Och jag tror att Rinkeby, 20 minuter till centrum. Mm. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Ja, det är fint. Mm. Gå på gårdarna. Mm. Jag hade med mig en grupp människor och visade Rinkeby. De blir förvånade. Mm. Det finns så mycket grönt och hela Järvafältet. Mer odling, mer kultur och en ord- och bildverkstad där alla människorna får komma och berätta sina egna berättelser. Få hjälp att skriva, få hjälp att måla, få hjälp att fotografera, få hjälp att filma. Wow. För vi har ju mycket karaktärer här i Rinkeby. Det skulle vara jättebra att göra något sånt där. Wow, jättefint. Och, ja, jag vet inte vad jag ser i Rinkeby om 50 år. Men jag ser i alla fall det var jättestor om 50 år här i Rinkeby. Och du är idag ett stort namn. Jag hoppas verkligen det går bra för dig i den här tävlingen. Och som du sa, ni alla vinnare, ni som är nominerade. Precis. För ni har gjort någonting riktigt bra tillsammans med Gunilla. Och jag vill tacka er jättemycket för att ni kom hit. Tack så mycket som du sagt om att ni kom hit. Nu ska vi vidare till restaurangen och Claes. Tack. Tack så mycket.